I natten sprider små stjärnoljus över jordens mörka rund. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din, till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk. Nu ska vi fånga. En pinky ponk. Skynda på, Pinky Pong! Vem där? Pontipinerna. Jag trivs med pontipinerna, fast de är mycket små. Så satt de 10 stycken är, så syns de knappt ändå. En pontipin, 2 pontipiner, 3 pontipiner, 4 pontipiner, 5 pontipiner, 6 pontipiner, 7 pontipiner, 8 pontipiner, 9 pontipiner, 10 pontipiner. Pinky Ponken. Vem åker med Pinky Ponken? Macapaka. Hej, Macapaka. Maka, paka, aka, vaka, mika,
maka, moo. Maka, paka, apa, yaka, ika, aka, oo. Hum, dum, aga, pang, ing, ang, oo. Maga, paka, aka, vaka, miga, maga, moo. Vad är det som låter? Bollen. Bornas hus. Och jag tror att de kan vara hemma. Tomliboer! Hej, Tomliboer! Amblibo, Tomlibo, vi knackar på. Amblibo, Tomlibo, vi sitter så. Amblibo, Tomlibo, näsan är här. Amblibo, Tomlibo, så var det där. Hej, Tomliboer! Vad har ni för er idag? Spelar ni Tomlibo-musik? Så roligt! Tomliboer, får vi följa med er? Apsidaisy och Igglepiggle. Apsidaisy.
Apsi, daisy, ser ni där? Blåten apsi, finns det här? Blåten daisy, lika så. Ipsi, apsi, daisy, då. Apsi, daisy. Oh. Ja, jag heter Inge Pinga. Inge Pinga, Inge Pinga, Pinga. Ja, jag heter Inge Pinga. Inge Pinga, Inge Pinga, Apsi Daisy och Iggle Piggle. Pip pip on on. Apsi Daisy. Apsi Daisy. Apsi Daisy. Daisy too. Apsi Daisy. Vad är det som låter? Bollen. Apsi Daisy och Iggle Piggle älskar bollen. Ska ni leka med bollen, Apsi Daisy och Iggle Piggle? Så roligt! Apsi Daisy och Iggle Piggle leker med bollen. Apsi Daisy. Fånga bollen, Apsi Daisy. Där är den. Apsi Daisy. Apsi Daisy. Bollen. Apsi Daisy. Apsi Daisy. Daisy Doo. Apsi Daisy. Daisy Doo. Iggle Piggle väntar på att leka. Apsi Daisy, Iggle Piggle väntar på att leka. Apsi Daisy. Daisy Doo. Apsi Daisy. Vilket långskott, Apsi Daisy. Iggle Piggles tur. Vilket långt kast, Iggle Piggle. Apsi Daisy. Daisy Doo. Apsi Daisy. Apsi Daisy. Pinky Ponken. Och macka packa. Apsi Daisy. Macka packa. Iggle Piggle och Apsi Daisy leker med bollen. Oh, Apsi
Daisy. Upsy Daisy, glöm inte att det är din tur. Upsy Daisy. Vilket långskott, Upsy Daisy. Iggle Piggles tur. Vilket långt kast, Iggle Piggle. Tamli boen. Hoppsa. Har man sett? Bollen krockade med Tomli Bo-busken. Tomli Boer, Iggle Piggle och Upsy Daisy leker med bollen. Hej Pontypiner! Vad är det som låter? Bollen! Upsy Daisys tur igen! Hoppsan. Kära någon, bollen krockade med Pontypinträdet. Pontypiner, Iggle Piggle och Upsy Daisy leker med bollen. Iggle Piggles tur igen. Kära någon, har man sett? Bollen krockade med Pinky Ponken. Hoppsan! Kära någon, har man sett? Bollen krockade med Pinky Ponken igen. Här kommer bollen igen, Pontypiner.
Hoppsan! Kära någon. Har man sett? Bollen krockade med pontypinträdet igen. Hoppsan! Kära någon. Bollen krockade med tomblibobusken igen. Upsy-Daisy och Iggelpiggel älskar att leka med bollen. Och alla deras vänner älskar att vara med. Det var väl lustigt. Fjärerna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Upsy-Daisy. En saga. En gång i drömmarnas trädgård. Lekte Upsy-Daisy och Iggelpiggel med bollen. Bollen krockade med tomblibobusken. Och med Pinky-Ponken. Och med pontypinträdet. Alla älskar bollen. Så roligt, Upsy-Daisy! Upsy-Daisy. Upsy-Daisy. Hej du. Upsy-Daisy.
God natt, Tomteboer. God natt, Pontypiner. God natt, Macapaca. God natt, Hahoer. God natt, Minkinong. Och god natt, Pinky Pong. God natt, allihopa. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Igelpigel har inte gått till sängs. Ingen fara, Igelpigel. Det är dags nu.